precis, Vilma. God morgon. Har du några kläder jag kan låna? Ja, absolut. Tack. Var ska ni någonstans? Vi vet inte. Men jag vet ett ställe vi kan få. Hoppa in lite snabbt så får vi. Kom, allihop på en gång. Med lite tempo. Kom igen. Vad är det här för docka? Hon påminner mig om min dotter. Vart är hon då? Hon är död. Yeah.